Victoria tvingas dölja sorgen efter systern Madeleines beslut. Kronprinsessan Victoria och prinsessan Madeleine kommer få vänta innan de får träffas igen. Kronprinsessan Victoria och prinsessan Madeleine är både systrar och vänner. De har båda växt upp i en kunglig värld och delar på så sätt en speciell uppväxt, vilket gjort att de kommit varandra väldigt nära. När de var små hände det även att Victoria tog sin roll som stora syster på allvar och såg till att vara ett viktigt stöd för både Madeleine och prins Carl Philip när kungen och drottningen var iväg på uppdrag. Sedan vi var små och mamma och pappa var borta mycket så har hon alltid varit den som tagit hand om oss. Hon hittade på lekar och var en väldigt bra stora syster, har Madeleine sagt. Kunde inte träffas, efter trista upptäckten. Eftersom Madeleine befinner sig i Florida, 800 mil från svenska kungafamiljen, så är det inte speciellt ofta som hon kan träffa sin älskade stora syster. Senaste tiden har systrarnas scheman inte heller varit speciellt synkade. När Madeleine var på plats i Sverige, i samband med Silvias konsert förra veckan, så var Victoria på uppdrag i London. Det gjorde att Madeleine och Victoria inte kunde få till ett möte, något som båda såklart tyckte var väldigt tråkigt. Madeleine dyker inte upp på Nobel. Inte heller kommer vi att få se Madeleine på Nobelfesten. När hon närvarar brukar hon alltid skänka extra strålglans, men eftersom hon och familjen kommer till jul så blir det för tätt inpå. Prinsessan och hennes familj bor i USA och avståndet är för långt för att resa till Nobelfesten. Den representeras av andra delar av kungafamiljen, har hovets informationschef Margareta Thorgren sagt till Svensk Dam. Ja, Victoria och Madeleine får helt enkelt vänta ett tag till innan de åter är vid varandras sida. Räkna då med att det blir ett kärt återseende och samtal om senaste nytt i livet.